Hej, mitt namn är Nick Fan, jag hatar mitt liv. Jag är så arg idag. Jag var så arg idag. Det regnar just nu, det är trevligt, men jag hatar mitt liv. Jag måste byta skola eller något. Jag hatar mitt liv. Men det var ju okej i början av dagen. Jag gjorde orientering. Det var ju skönt eftersom jag fick göra det ensam. Men när man återvänder till skolan och så blir det en lektion. Ja, ända sedan dess då gick det bara ner för. Så, jag menar, det första som ja, var lite skumt var att någon i min klass pratade om hur hur hen hade debatterat mot en kommunist på nätet, eller bara pratat med en kommunist, eller jag vet inte, typ vänsterperson, ekonomiskt alltså, och hur ja, hen inte höll med kommunisten. Och då tänkte jag så här, ja, så va? Jag tänkte, va? Det här var verkligen inte så jag trodde att det var. Så det var bara en liten sak. Jag vet inte, det fick mig att tänka. Det var lite hjärngympa. Och sen sen var det ju engelsk lektion. Men ja, även redan innan engelsk lektionen så ville jag inte ha engelsk lektion, eftersom engelsk lektionen involverar att prata om det svenska valet, vilket jag inte ville göra, för jag vet att ingen kommer hålla med mig och folk kommer bara säga massa saker som jag inte håller med, och ingen håller med mig. Så ingen håller med mig. Så jag visste redan att det skulle hända. Men vi hade inte engelsk lektion. Jag hade det i typ 10 minuter, men alla var inte ens där. Alla var inte ens där och ja, det var bara vi gjorde typ inget. Vi bara typ såg på en senare video eller något. Ja, jag. Och så, ja, så efter typ 10 minuter av att vara där i klassrummet så gick vi ner till matsalen för att lyssna på en. Jag skulle ha kollat upp där för jag gjorde den här videon. Vad heter det? Heter det? Ja. Ja, det heter föreläsning. Eller vänta. Vänta, vad heter det då? Låt mig se om jag kan hitta ordet. Ja, exakt. Föreläsa. Föreläsning. Precis, föreläsning. Nu ska jag se till också att jag yttrar rätt namn här. Maria Duva hade en föreläsning där i matsalen. Och, ja. Jag menar, Även i början så tycker jag inte riktigt om föreläsningen, för den var konstig. Det var så här, hon sa konstiga saker som fick mig att säga, vad är det här? Jag bara, vad är det här? Men det var inget stort. Och sen för det första fick jag reda på några lagar som jag inte visste fanns. Tydligen så är det olagligt att om vi ser att jag får rätt ord här. Oönskade. Det är olagligt att skicka oönskade dick pics, tydligen. Det visste jag inte. Och det är väl, ja. Jag kan, ja, det är väl bra. Det är väl bra, jag menar, det är inte bra att skicka oönskade dickpics, klart så jag menar. Varför inte göra det olagligt? Jag vet inte. Men och så var det också tydligen olagligt att fråga efter nakenbilder.
Okej, okay, men sen händer något här, okej? Okay? Så sen börjar hon prata om GTA och så här att GTA, hon använder anekdotiskt bevis för att visa att barn som spelar GTA, de kan börja vilja göra saker. De vill göra GTA. Jag hatar mitt liv. Så det var en, men jag fick, okej. Okay, så jag vet inte om det här, okej. Okay. Hon sa att det finns mycket. Det finns mycket. Mycket. Det finns mycket minderårig sexuell slaveri i Sverige. Det var det hon sa. Och jag hade ingen aning om det. Jag vet inte om det är sant, men tydligen så är det. Och då, okej, för hon säger så här. Hon säger, hon vill inte använda ordet hora. Men jag ser inte problemet med ordet. Jag fokuserar inte på ordet, jag fokuserar på tanken. Och jag tycker inte att det är något fel att vara hora. Det är så jag ser på det. Och det här igen går in på det här som jag försöker säga. Ingen håller med mig. Det är ingen fel på att vara hora. Så jag förstår inte vad grejen är. Så, men tydligen så finns det mycket minderårigt sexuellt slaveri i Sverige. I Sverige. Det hade jag ingen aning om. Är det så? Kan det verkligen vara så? Och att det är något. Som var ju helt klart anti-prostitution. Och jag har ju tänkt i typ över ett år nu så här, jag är ju väldigt för prostitution såklart. Eller det är väl det jag har tänkt. Så jag menar, jag hade ingen aning om att det var slaveri i Sverige. Det finns slaveri i Sverige. Tydligen. Minderåriga slavar i Sverige. Okej, okay. Så det var väl det som var föreläsningen. Och så var det såklart andra saker. Som att typ det är dåligt att sitta vid datorn som jag gör just nu. Och jag gör det här varje dag. Jag sitter typ 10 timmar vid datorn varje dag. Jag hatar mitt liv. Och som sociala medier, att folk typ så här blir påverkade av sociala medier. Att de bryr sig om hur många likes de får. Jag är inte påverkad av sociala medier. Eller jo, det är jag. Eller ja. Okej, okay, så Maria Duva sa det att man kan jämföra sig med andra som tydligen har det väldigt bra. Men problemet som jag ser det är att de andra faktiskt har det bra. Jag tror att på riktigt de andra har det bra och jag har ett väldigt dåligt liv. Jag har ett dåligt liv. Jag sitter vid datorn. Jag lever ett dåligt liv. Så det är väl sant. Och det är det som är mitt lilla problem med det här. För det är ju sant. Är det jag menar då. Det är ju sant att de har det bättre. Så är det. De andra lever roligare. Jag sitter vid datorn just nu. Jag hatar mitt liv. Okej. Okay. Så det där var föreläsningen, eller hur? Och så
Så grejen är, den här föreläsningen var typ 85 minuter. Jag vet inte, jag trodde att jag hörde att hon sa att den skulle vara 75 minuter eller något sånt, men ja, den blev längre. Så jag vet inte, så den hade ju redan gått in på SO-lektionen såklart. Så vi gick till SO-lektionen, okej? Okay? Och så frågade SO-läraren om vi tyckte om... Eller just det, okej, okay, så det här är en annan sak. Okej, okay, jag kanske borde ha sagt det här först. När föreläsningen var slut, ja, då applåderade alla. Alla applåderade väldigt mycket. Men jag applåderade inte. Och det här är definitivt inte första gången jag inte applåderat. Men alla andra applåderade. Men jag gjorde inte det. Jag var bara arg. Jag var väldigt arg. Jag applåderade inte. Och jag tänkte så här. I mitt huvud så... Det enda mitt huvud sa det var: Maria, du var, sluta föreläsa. Det var vad som var i mitt huvud. Och... Så jag var väldigt arg efter föreläsningen. Och alla applåderade. Jag applåderade inte. Och så kom vi till SO-lektionen. Och så frågade SO-läraren: tyckte ni om föreläsningen? Och alla älskade den. Alla älskade föreläsningen. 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 Men jag gjorde inte det. Ingen håller med mig. Jag passar inte in i den här skolan. För ingen håller med mig. Ingen håller med mig. Ingen håller med mig. Jag passar inte in i den här skolan. Jag ska inte vara i den här skolan. Helt klart. Ingen håller med mig. Det är inte meningen att jag ska vara i den här skolan. Så är det väl. Jag har ingen aning. Så tror jag att det är. De vill inte ha mig här. Jag menar... Okej. Det är väl här det kommer till Sverigedemokraterna, okej? Okay? Så... Eller okej, okay, jag kanske borde prata lite mer om vad som händer på SO-lektionen först. Så att det blir en bättre segway eftersom vi... Segway? Eftersom vi pratar om valet också på lektionen. Eller på SO-lektionen. Det blir lite bättre... Ja. Övervägelse. Jag vet inte. Transition. Så började det ju pratas om föreläsningen på SO-lektionen. Och det vill jag inte höra, så... Jag började läsa Omni på telefonen istället. Omni var skittråkigt, men... Jaja, jag ska väl läsa Omni. Omni. Och jag är inte den enda som läser Omni. Och så... Ja, men det var väl det. De pratade en massa... på SO-lektionerna om föreläsningen, och jag vill inte höra det, så jag... Ja, och sen så blir det... Handlar det om valet. Så börjar vi prata om valet. Och så valet... Ja, det var jättetråkigt, tyckte jag. Jag vet inte. Nej, men det var inte kul för mig. Så ja, jag läste Omni ibland. För grejen är, jag är så taskig, så när någon räcker upp handen och börjar prata, eller inte räcker upp handen och börjar prata, då, det var då jag tog upp telefonen och började kolla på Omni istället. Så taskig är jag. Och... Så... Och så började vi och så var ju lektionen förbi och läraren drog över mig typ 15 minuter. Men i alla fall, så 5 minuterna överdragna ungefär, då fick vi se valresultatet av skolan. Och av alla skolor. Av skolan vi går in och av alla skolor. Jag fick se valresultatet. Och jag har faktiskt en bild på valresultatet. Jag tog en bild. Jag tog flera bilder faktiskt.
Okej. Okay. Ni får se bilden här på skärmen. Så det här är vår skola. Ser ni den här skylten? Och förresten, säg mig vilka som röstade på FI så jag vet vilka jag ska undvika. I alla fall, kolla på det här valresultatet, det är för fan inte friskt. Det som var väldigt ofriskt var så hög centerparti. Det här är inte friskt. Och förresten, ser ni det där övriga? Ja, jag vet inte om det där motsvarar en person. Jag tror att det var det som sades. Att 0,23, det kan ha varit... Jag kan väl göra lite matematik om... Eller nej, det kan jag inte, eller? Eller jag vet inte ens hur många som går i vår skola. Jag tror att 600, så är de typ en av 600. Är det cirka 0,23%? Så det där är andelen. Och så är det percent. Så ska man väl typ dela på 100, eller? Är det så? Jag kan testa med ett enklare tal. En av 10. Då är det 0,1. Nej, det där är råa procenten. Eller? Ja, det är det. Det där är råa procenten. Nej, men man måste ta gånger 100 för att få liksom procenttalet. Ja, så en av 600, det är ju 0,166667. Så det är ungefär 0,23. Så jag tror att det där kan ha varit min röst. Bara den här övriga. För jag röstade på ett övrigt parti. Jag röstade på övrigt parti. För jag är ointelligent. Det här är fan inte friskt. Valresultat. Det här valresultatet, det här får mig att vilja byta skola. Vad är det här? Vad är det här? Vad är det jag kollar på? Det är inte friskt. Ingen håller med mig. Ingen håller med mig. Jag måste byta skola. Ser ni det här valresultatet? Och jämför det med riket totalt här. Ser ni hur stor skillnad det är? Mellan vår skola och alla skolor. Det är riktigt stor skillnad faktiskt. Det är riktigt stor skillnad. Det är inte friskt. Jag menar inte ens totala rikets röster gillar jag såklart, men det är mycket bättre än vår skolas röster. Alltså det är bara inte friskt. Jag hatar den här skolan. Jag hatar eleverna här. Och så är det. Och jag är elak och jag kommer säga det nu. Jag står inte ut. Ser ni det här valresultatet? Spelar jag ens in? Vad bra. Men det här är bara inte friskt. Ja, det finns väl inget mer att säga om det. Egentligen. Så. Och sen så var det en person som jag fortsatte väl så och så fortsatte SO-lektionen. Och så, eller det här kanske var före vi såg valresultatet, jag kommer inte ihåg. Och så var det någon som sa just det, jag glömde nästan bort en sak som hände tidigare idag. Eller det här kanske var senare. Jag har dåligt minne. Okej, men det var i alla fall. Okej, det här är i alla fall en poäng som... Jag kommer att säga det här nu. Så en person i klassen sa det, jag hatar SD. Men grejen är... Jag tror inte ens att jag håller med. Som sagt, jag röstar inte på SD. Men jag vet inte om jag hatar SD. Det tror jag inte. Jag hatar ju inte SD. Eller jag menar, det är klart jag aldrig... Eller... Jag, som sagt, jag röstar inte på SD. Men
Så jag håller inte med politiken, men... Men... Jag menar... Jag menar... Jag menar, jag känner ju till lite av Sverigedemokraternas politik. Jag har ju kollat upp det. Och... jag håller inte med värnpliktpolitiken. Jag håller inte med något annat. Jag vet inte. Men invandringspolitiken, vilket är det typ alla pratar om. Sverigedemokraternas invandringspolitik, den är ju sund. Jag ser inget fel på den. Och det är det alla kritiserar, eller hur? Och nej förresten, om ni frågar, jag röstade INTE på Alternativ för Sverige eller något sånt. Nej. Det är inte det som menas med övrigt, absolut inte. Men jag märker verkligen det, att alla hatar SD. Men jag hatar ju SD mindre än jag hatar typ Miljöpartiet eller Feministiskt initiativ. Klart jag hatar dem mer. Har ni läst Feministiskt initiativs partiprogram? Det är vidrigt. Eller jag menar, det är klart det är vidrigt. Men det jag ser ju vidare i alla partier. Så här, jag menar. Det är klart att Feministiskt initiativ kanske inte är så speciellt när det gäller vidrigheter, men alltså alla pratar ju om hur mycket de hatar SD. Men som sagt, jag tror att det är det de kritiserar är invandringspolitiken. Men det är ju den som jag ser är bra med Sverigedemokraterna. Det är inte det som är det dåliga med Sverigedemokraterna. Så, och det är det här jag menar. Ingen håller med mig. Ingen håller med mig. Jag passar inte in i den här skolan. Ni behöver inte se längre än valresultatet. Ser ni hur många som röstade på Moderaterna? Jag skulle aldrig rösta på Moderaterna. Eller kanske jag skulle, jag vet inte. Nej, inte just nu i alla fall. Jag menar, jag röstade ju för typ några dagar sedan. Oh. Det är klart jag inte röstade på Moderaterna. Jag har redan sagt att jag röstade på övrig parti. Så det är klart, helt klart. Och... folk håller inte med mig. Jag passar inte in i den här skolan. Jag måste byta skola. Det går inte. Jag kan inte vara kvar i den här skolan. Vet ni, jag blev så arg. Jag tänkte så här, skulle jag kunna öppna det där fönstret där för att kunna, jag tänkte så här att jag kan öppna det där fönstret och gå ifrån lektionen. Det var det jag tänkte. Jag var så arg. Jag var lika arg som, eller jag tror ungefär lika arg som på musiklektionen i åttan, då jag blev väldigt arg också. Okej, det gjorde inte sånt. Skulle jag inte döpa Flareon, jag glömde det. Men okej, så alla hatar SD. Jag tror inte att jag hatar SD. Ingen håller med mig. Jag passar inte in i skolan. Det är inte bra. Det är inte kul. Dog precis min Flareon. Det här är inte bra. I alla fall. Det där är bättre. Attack Rose också, så jag kan göra något också nu. Låt oss se. Ja. Ja. Va? Det var inte tillräckligt.
jag är så arg. Och så var det, nu menar så, jag tänkte, och just det, det var ju det som personen sa det. Eller hur? Just det. Det här skrev jag i mina anteckningar klockan 12:40. För att jag hörde någon säga det. Och jag håller inte med det, så jag tänkte ta upp det i den här videon. Så det här är citatet. Helt sjukt att nästan 2 miljoner i Sverige är rasister och röstar på SD. Men jag skulle säga att man inte är rasist för att man röstar på Sverigedemokraterna. Jag har inte sett någon rasistisk politik från Sverigedemokraterna. Om man inte räknar typ, jag vet inte, det var ju någon grej typ så här. I början av partiet, men det räknas inte såklart. Inget som man kan hitta på deras sida, på internet, eller någonstans, man kan inte hitta någon. Sverigedemokraterna har ingen rasistisk politik, ingen som jag har sett. Och det är inte bara rasister som röstar på SD. Det är klart det inte är. Det är bara... Och den här personen som sa jag hatar SD på SL-lektionen, hen pratar hela tiden och det gör mig galen. Vet du vad jag ville säga? När vi hade slutat och jag var där i korridoren. Ja, jag var riktigt ja, arg såklart och allt det där. Jag ville säga hen, håll käften. Håll käften. Jag hatar min tillvaro. Jag kan inte gå i skol. Håll käften. Hen pratar hela tiden. Jag undrar bara, hur kan hen göra så ens? Undrar inte hen om någon ens bryr sig. Jag pratar inte sådär. Och förresten, jag vet inte om jag glömde säga det här. Men när SL-läraren... SLR frågade vad vi tyckte om föreläsningen. Då sa jag att nej, jag tyckte inte om den. Jag skakade på mitt huvud. Jag tyckte inte om den. Men ingen lyssnar. Ingen lyssnade. Ingen bryr sig om vad jag tycker. Ingen bryr sig. Mitt liv är redan förstört.
Jag sitter vid datorn för mycket. Jag har förstört mitt liv. Jag förstår bara inte varför alla hatar SD så mycket. Jag kan inte... Ta för lång tid att rendera dessa videor också. Tar timmar typ nästan. Tar typ 1 timme och 30 minuter. Jag renderar videon som jag gjorde igår just nu medan jag gör den här videon. Så båda videorna kommer säkert komma ut idag, förhoppningsvis. Eftersom jag gör den här tidigt nu istället för att spela in videon typ klockan 9. Klockan är 16:49 just nu. Jag vet inte vad jag ska göra. För grejen är, jag känner mig väldigt förolämpad på föreläsningen. För det är tydligt att Maria Duva typ hatar mig för att jag... Hon är feminazi. Jag glömde att säga det, hon är feminazi. Eller, jag gillar inte ordet feminazi. Men jo, det är hon. Hon är inte bara feminist, hon är radikal feminist. Och jag menar, att jag har ett problem med feminism, det är en helt annan historia. Men hon är inte bara feminist, hon är radikal feminist. Sneasel? Va? Den borde jag fånga. Finns det en Sneasel? Okej. Nej, inte en tant nu. Håll tratten. Tanta inte mig. Jag får väl försöka fånga dig då med råa pokéboll då. Ultraball. Tontar du mig igen? Tontar du min sleepermanus? Sluta tonta min sleepermanus. Men alla i min klass hatar SD. Jag förstår bara inte varför. Alla i min skola hatar SD. Eller jag menar, det är ju ändå värt att nämna att det fick 4,81% röster. Men som sagt, om en röst är typ 0,016 eller något. Eller vi säger att den är 0,23. En person är 0,23%. Då betyder det att 4,81, det är typ hur många personer? Ja, det är ändå typ 21 personer, men jag vet inte. Men de röstade ändå SD som ett skämt. Och jag som trodde att SD garanterat skulle vinna 2018. Det var på riktigt det jag trodde. Jag trodde jättelänge att ja, SD kommer garanterat vinna. Eller vi har fortfarande inte sett riktiga resultaten såklart. Men
Men det gick så dåligt för SD även i skolvalet att, wow. Jag trodde att de garanterat skulle vinna. Så vi får se hur det blir. Jag trodde att de garanterat skulle vinna skolvalet här också, men... Nej, tydligen var folk inte som jag trodde. I min skola. De tänker inte som jag. Lägg av. Lägg av. Äntligen. Okej, okay, sådär. Nu blir det bra. Men, va? Nej, inte en tant. Lägg av. Jag måste ta i med hårdare tag då, eller vad det nu heter. Jag får göra så här. Enthalpy. Får dra en ännu en takedown. Ja, men vad fan, Viktor. Ät bullen nu. Okej, jag borde inte säga det där, för det där är ganska cringe. Folk pratar också om I just want to be cool ibland. Och... jag kollar ju fortfarande på I just want to be cool. Jag tycker om deras video som heter Julbak. Det är den roligaste. Så här när... för den är relaterbar. Och förresten också, jag vill säga er, tittare, drick inte alkohol. Det är inte bra, drick inte alkohol. Jag har inte druckit alkohol. Det är säkert därför jag är så ledsen. Snizzeln drog... tog... Snizzeln rånade mig på alla mina bollar. Han ser ut som Hitler i den här miniatyrbilden. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Han ser ut som han har typ ramlat på en sån där såna där röda spikar i Cave Story. Såna där röda typ, vad heter det, stalagmiter. Stalagmiter, röda stalagmiterna i Cave Story. Ser ut som Sneasel har landat på dem. Och så har de fastnat. Stalagmiter. Oj, jag råkade använda speed up där. Förlåt för det. Så är det för, jag blev ju arg för att jag kände mig förolämpad på på föreläsningen. Hon frågade vilka som skulle identifiera sig som gamers. Och då tänkte jag,
jag vet inte, jag identifierar mig inte som gamer. Eller typ, jag vet inte vad han frågade, men jag tänkte så här, okej, okay, jag kallar mig, men jag spelar ändå ganska mycket tv-spel. Så jag antar väl att jag måste räcka upp handen. Och så gjorde jag det. Så Edge kan, ja, lägga sig PC:n temporärt här. Jag måste... ja, mina Pokémon, de måste få vila. För jag känner mig för... Okej, okay, så jag räckte upp handen. Och så var det typ bara en annan som typ räckte upp handen, jag vet inte ens. Men... I alla fall, det är inte riktigt det. Det var att... Liksom... Det känns som att hon stereotypade mig. Jag menar, ja, jag sitter vid datorn mycket, men... Det är inte som om jag lanar. Det som jag tänkte var att... Jag hatar mitt liv. Jag känner mig nedstämd varje dag. Det här är bättre. Stalagmiter. Du. Och ser ni mig spela Pokémon just nu? Och jag förstår inte hur någon skulle kunna tycka att det här är kul. För det är det jag menar. Jag tänkte det också. Jag menar, jag har inte riktigt kul när jag spelar tv-spel. För jag är konstant nedstämd. Och ingen lyssnar på mig. Ingen bryr sig om mina åsikter. Jävla shadow tag. Du förstör hela min grej. Så just det, jag skulle ju börja träna 3-2 istället för Enthalpy. Enthalpy har ändå blivit ganska stark nu. Level 26. Vad fan håller 3-2 i? Ultraball. Varför det? Ännu en Sneasel. Ja, men vad fan. Nej. Så ska du göra 3-2 illa. Men som sagt, dessa videor... tar så jävla lång tid att rendera. Och jag tänkte också så här, vi ska på Gröna Lund. Om 3 dagar. Men jag vill inte, för vi ska vara i grupper och utföra en massa fysikexperiment eller vad det nu är. Och jag vill inte, jag känner mig inte bekväm med min klass. Med mina klasskamrater. Jag känner mig inte bekväm med dem. Så... Nej, jag vill inte.
Jag är arketypen. Jag är en patetisk människa. Min verklighetsuppfattning stämmer inte. Jag är ointelligent för att jag inte hatar SD. Jag är ointelligent för att jag röstar på ett övrigt parti. Jag är ointelligent för att jag hatar föreläsningen. Det är inte mitt fel. Men så är det. Och det är verkligheten jag lever i, jag menar. Jag är inte lika glad som Munching Orange eller de andra i min klass. De andra i min klass är glada. Jag kan inte gå i skolan. Jag tycker inte om att spela tv-spel. Jag bara gör för att... Jag är avundsjuk. Men för att vara rättvis, om det skulle vara ren avundsjuka skulle jag väl spela Super Mario Odyssey just nu, men det gör jag inte. Istället spelar jag en massa andra tv-spel. Spela här inte Breath of the Wild. Jag borde spela typ 300 timmar Breath of the Wild bara så att jag kan göra en video där jag klagar på Breath of the Wild. Det är det jag borde göra. Det är där min framtid ligger. Jag borde bara spela typ 300 timmar Breath of the Wild, vilket skulle ta jättelång tid, för jag har knappt tid för någonting. Jag börjar tysk läxan just nu. Öva på glosorna. Men grejen är, jag vet inte ens vilka glosor vi har i läxa, för jag lyssnade inte på lektionerna. Eller jag var faktiskt frånvarande också, men... Min grejen är så, jag tror att vad en normal person skulle göra är fråga någon annan i min tysk grupp. Vilka glosor vi har, för de har ju liksom de ikryssade. Men det hade inte jag. Det har inte jag. Men jag vill inte, för jag vill inte störa de andra i min grupp. Jag känner inte mig bekväm med dem. Så är det. Klart jag inte kommer störa dem. Alltså det är väl inte ett normalt tankesätt, eller hur? Normala personer skulle bara fråga eftersom man är typ vänner eller något. Men jag vet inte, jag är väl inte normal. Jag har väl jag känner mig väl inte bekväm. Så därför vet jag inte vilka glosor vi har. Så jag skrev ner alla glosor på de tre papperna istället för bara de som är ikryssade. Jag har 6 stycken ikryssade, men vi hade typ, jag vet inte, typ, men några fler som vi ikryssade. Alla andra har typ fler ikryssade, men inte jag. Så jag vet att jag har 6 glosor som jag vet att jag behöver kunna. Och sen har jag typ 56 andra som jag inte vet vilka jag behöver kunna, vilka jag inte behöver kunna. Så därför har jag ju skrivit ner alla, liksom, och försöker öva på alla. Och det är säkert att det blir sämre.
Och det jag menar, mitt tyska betyg är också förstört. Spanska går det bra för mig, men inte tyska. Det går ner för där. Samma sak med matematik, eller matematik, det går ju upp för mig. Liksom jag är på ett B i matematik och det går upp för. Eller jag vet inte vad som kan hända. Jag menar, saker skulle också... Jag vet bara att i slutet av åttan så var det ett starkt B. Liksom att det finns, att det definitivt kan bli ett A nu i nian. Men jag vet inte om det kommer bli ett A i nian nu. Men det skulle kunna bli. Ja, det skulle definitivt kunna bli. Men jag vet inte. Men för tyska... Tyska var inte, jag vet inte ens om jag har B i tyska, jag kanske har C. Men det var inget lovande när det gäller tyska, det kan man säga. Jag kan inte tyska. Alla andra kan mycket bättre. Alla andra i min tyskgrupp är mycket bättre på tyska än jag. Typ så här, de använder typ så här i sina texter, de använder ordet, de använder fras, de använder verbet anfangen, vilket jag inte visste vad det betydde. Sen kom jag på att i den asiatiska animeringen Neon Genesis Evangelion så säger Askar Rangre Soryu. Soryu Askar Rangre och säger Anfang der Bewegung i sån där typ så här, ja, väldigt failad tyska, men ändå Anfang. Och det inser jag ju nu, det betyder ju liksom typ början av eller något sånt. Anfang der Bewegung eller något sånt. Ja, men men ändå, jag visste inte vad det betydde, men tydligen vet alla andra det, för de använder ju, eller om... Så jag bara suger på tyska och... Ja, det finns, en, finns inget som kan göras åt det. För jag har inte rätt tankesätt, jag har ingen motivation för skolan. Jag menar, jag gör vissa saker inom vissa ämnen. Jag menar, engelska, jag har ju A i engelska, jag kommer inte... Ja, det kan ju ändras nu i nian, definitivt. Eftersom jag inte vill klaga på Sverigedemokraterna, vilket man säkert behöver göra om man vill få ett A i engelska. Jag menar, jag kommer säkert inte ens... Inte ens... Jag kommer säkert inte ens liksom kolla igenom den här videon bara för att se att det är så här bra kvalitet eller något. Jag kommer säkert bara rädda upp... Ladda... Nu säger jag radda istället för ladda. Jag är efterbliven. Jag kommer säkert ladda upp den rå. Eller just det, för att jag skulle säga rå. Så det kanske är därför. Men ändå. Nu gör jag en liten sak här på Steam. För att se om... För jag har sett att folk typ så har spelat... Har... Jag har fått en så här Steam-notis i hörnet. Att så här någon... Någon på Steam spelar ett spel. Så jag undrar om... Jag undrar om andra främlingar kan se om någon spelar något eller inte. Bara med hjälp av typ en länk. Nej, det ser inte ut så. Nej, jag tror man måste vara vän med dem. Med... För att kunna veta om den personen spelar ett spel. Så det suger, det betyder säkert att jag behöver gå igenom videon och censurera bara för säkerhets skull om personerna inte vill att jag ska visa det på internet vad de spelar. Ja, då måste jag ändå kolla igenom den här typ en timme långa videon. Det skulle ju bli riktigt tråkigt. Men det är väl så det är, antar jag. Jag undrar om man kan stänga av det på Steam.
Men alltså, alla hatar bara SD och jag förstår bara inte varför. Jag förstår inte ens varför. Alltså, jag menar, jag har ju en uppfattning om varför i mitt huvud. Men jag vet inte om den uppfattningen eller stämmer. För man ska ju tydligen inte tänka så att man är typ smartare än alla andra. Tydligen ska man inte tänka så. Så jag vet inte om min uppfattning i huvudet är sann. Varför alla hatar SD? Jag menar, bara kolla på det här. Jämför. Varför är den här skolan? Varför ser det ut så här i vår skola? Det är inte normalt. Och låt oss inte prata om varför Centerpartiet fick så hög i vår skola. Jag har fan ingen aning. Och nu börjar jag tänka att det här kanske till och med, de kanske till och med har valfuskat lite typ. Att det kanske, det här kanske är fel. Det här kanske är, det här kanske inte är riktiga resultaten. De kan ha omjusterat det. Det är möjligt. Jag tror inte det dock, men det är möjligt. Att de sänkte SD lite eller något sånt. Klart de inte gör. Och det är så det är nu. Jag kommer säkert, jag vet inte om jag borde säga det här. Jo, men så är det väl. Jag kommer säkert åka ut för våld nu. Nordkorea-style, för att jag har sagt att jag inte hatar SD. De kör båda takedown. Inspirerande tänkte jag säga, men det borde jag... Nej. Jag är så arg. Jag vet inte om jag borde gråta, banka i bordet eller vila. Jag hatar bara mitt liv så mycket. Jag har en mapp som heter tidskrifter. Det är inte sortens tidskrifter du kanske tänker på. Tidskrifter, är inte typ definitionen av tidskrifter. Vänta, stavas det inte med två S? Är det norska bokmål och danska? Vad fan är det för bullshit? Jag har ingen aning. Tryck alster som utkommer regelbundet och som behandlar ett visst ämne. Ja, det är inte den sortens tidskrift jag menar. Jag menar, den där mappen finns till för att jag ska typ skriva typ så här, vilken tid jag är på i rättegångspodden. Liksom, om jag stänger rättegångspodden, om jag inte vill lyssna längre, ska jag skriva ner tiden. Eller om jag kollar på typ Neon Genesis Evangelion och vill skriva, ja, ska jag skriva ner tiden, eller Neon Genesis Evangelion, The End of Evangelion. Kan jag göra det? Har jag switchat eller? Låt oss se. Ja. Bra. En timme lång video.
Alla hatar mig. För jag är inte feminist. Jag kan lika gärna säga det här nu. Okej, okay? Det här är mitt argument emot feminism. Okej. Okay. Feminism är gynocentriskt. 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 Det är partiskt mot det kvinnliga könet. Därför är jag inte feminist. Jag identifierar inte med feminism. Feminism är inte en bra sak. Och det vill jag att ni alla ska höra. Jag borde nog skapa en individuell video där jag säger det. Inte en sån här let's play. Som ingen ändå kommer kolla på. Ingen kollar på det. Det är bara jag. Hej du i framtiden, det är bara jag. Det är bara du. Du är jag. 1-4-5-das. Nej, Anik. Jag borde aldrig ha skapat den här kanalen. Jag borde ha fortsatt på 1-4-5-das. Alltså, det är så jävla osmart för att jag skapade en ny kanal. Det är det jag ångrar mest. Så nu vet jag inte om jag borde återvända till 1-4-5-das. Eller om jag borde fortsätta på den här. Jag borde nog faktiskt återvända. Fast då kommer jag ha missat alla typ kommentarer på den här nya. All kommunikation på den här nya kanalen. Som jag haft med andra personer som typ Gilladuck, inte för att det betyder något egentligen. Vad för interaktioner jag har haft med Gilladuck. Men alltså jag har ju skrivit typ så här i flera år av kommentarer på YouTube-videor. Jag vill inte börja. För samtidigt är det ju lite sorgligt att överge 1-4-5-das. För jag tycker om namnet 1-4-5-das mer än Anik från. 1-4-5-das är bättre. Och jag vill ju också såklart skryta om hur länge jag har varit på YouTube. Men det ser man inte på den här nya kanalen. För den här nya kanalen skapades typ 3 år efter att jag började med YouTube. Så det var bara generellt väldigt osmart idé. För idag pratade jag ju svenska i den här videon. Men det betyder inte att jag ska ladda upp den på 1-4-5-das. Jag menar, distinktionen har ju varit att jag pratar svenska på 1-4-5-das och engelska på Nikfon. Men vad händer när jag gör en let's play av Pokémon Glaze på engelska och sen plötsligt en video vill jag tala svenska? Ja, då vet jag inte. Så det skulle ha varit bättre att bara ha allt på ett ställe istället. Istället för att det här blir bara så jobbigt. Förresten, jag faktiskt också, jag ser fram emot Halloween. Om jag ens lever när det blir Halloween. Jag vet inte. För jag har faktiskt tänkt ut en dräkt jag ska skapa inför Halloween. Och det ska vara av ett skelett från spelet Blue Kid. Det kommer bli jättekul säkert. Det kommer säkert bli svårare än jag trodde, men vi får se. Va? Fanpy håll... Åh nej. Du menar inte. Fanpy har säkert pick-up. Fanpy har definitivt pick-up. Kommer Fanpy behålla det? Om jag evolutionerar den till en Donphan. Eller behöver jag ens evolutionera den till en Donphan? Jag skulle ju kunna behålla den som en Fanpy. Jag tycker att Fanpy är sötare. Jag vill inte ha en Donphan. Nej, den kommer inte behålla pick-up. Men pick-up är ändå inte en viktig ability. Men det är kul att ha. Nej, jag vet inte. Jo, Donphan kan ändå... Ja, jag vet inte. Vi får se. I alla fall så ska den ju evolutionera level 25, vilket är snart. Men jag kommer ändå inte evolutionera den. Jag kommer att pausa den eftersom... Eftersom de lär ju sig olika moves snabbare om man inte evolverar dem. Ja, det är väl inget annat att göra nu än att säga hej då antar jag. Det har varit en riktigt jobbig dag för mig. Varje dag är nedstämd som jag sa. Eller jag sa att jag känner mig nedstämd varje dag. Så
Så jag vet inte vad jag ska göra nu. För grejen är, jag måste göra typ tysk läxa nu. Hur många läxor har jag egentligen? Jag skulle nog kunna göra allt på en timme typ. Eller inte, eller jag menar, tyska följer ju mig hela tiden. Tyska är en sån här grej där jag behöver göra det liksom typ ibland, typ så här regelbundet. Inte, man kan inte göra tyska typ så här på en timme liksom, eller typ två eller tre eller fyra. Man kan inte, det fungerar inte så. Det sa spanskläraren i alla fall att man ska, när det gäller språk. Och jag håller med. Du. Ja, just det, jag behöver göra spanska. Tengo que att se fuck. Inte ta, det är esperanto. Tengo que hacer mis deberes españoles. Jag tror att det där är rätt. Hatar spanska också. Eller jag hatar inte spanska. Jag tycker nog om spanska mer än tyska faktiskt. Enklare att uttala. Inte för att liksom, eller inte enklare. Det är ju enklare, men okej, okay, jag menade inte riktigt. Jag menar mer det är skönare att uttala. Tyska är ju bara har vidriga ljud. Vidriga fonemer har tyska. Ja. Tycker inte om tyska. Och grammatiken på tyska, den är, jag brukar ju säga att jag tycker om tysk grammatik. Som jag tycker att det är kul. Det tycker jag dock inte längre. Nu är det jättekomplicerat med så här hjälpverben, haben och sein. Och så här att så här, det är typ rörelse eller förändring. Och typ så här, och så finns det starka som har typ en oftast. Och så finns det typ svaga som har typ t ofta. Och det är typ, och så är det typ något så här komplicerat. Jag vet inte, och så ska det tydligen finnas någon regel. Och så är det typ så här akkusativ, att det är typ rörelse eller något. Och så är det dativ som inte är rörelse. Och så visste jag inte att det var så, men och så, nej. Och så när det är typ så här, ja, nej, jag tycker inte om, jag hatar. Så vad är min, ja, vad är mina slutgiltiga ord då? Det här är säkert jättetaskigt, men jag kommer säga det ändå. Maria Duva, förbättra din föreläsning eller sluta föreläsa. Och till personen eller personer som pratar rakt ut på lektionerna hela tiden. Det här är säkert jättetaskigt och jag kommer säkert typ så här. Jag kommer säkert typ så här, typ bli avlägsnad från skolan för att jag typ mobbar eller något. Jag bryr mig inte. Det skulle faktiskt vara jätteskönt. Vad heter det? Avlägsnad från skolan. Vad heter det? Vad fan är det här? Skolverket.se. Skoltermer på engelska. Va? Varför? Varför har de sån här information här? Vad är det här? Grundskola. Compulsory school. Det är inte ens sant. Det är inte... Sameskola. Sameskol. Sameskola. Ja, tack typ. 0,00000004056% av Sveriges befolkning. Okej, det var nog faktiskt riktigt taskigt, men jag vet inte, det känns alltid. Okej, det var nog faktiskt väldigt taskigt. Jag borde inte ha sagt det, men det som sagt är sagt, jag har ingen skam. Vad fan är det här? Det jag menade var att liksom,
Ja, det känns konstigt att se sameskola överallt när det gäller Skolverket och sådär, för att jag menar, sameskola är knappt något man har hört talas om. Och det är samma sak när jag laddade ner en sån här typ PK-app på App Store en gång. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag kan säkert kolla här i... Det finns väl en sån här lista av apparna man har haft. Jag kan inte hitta den. Där, köpt. Här ser man alla appar. Ja, det är väl bara att leta då. Där är den. Reality check. Det är det den heter. Reality check. Jag testade den här appen. Reality check. Den var cancer. Den var så himla dålig. Här är någon som... som den här är en ganska rolig recension. Postmodernism. Så länge som spelet inte tar upp rasism även mot vita så är det inte konsekvent. Postmodernism och politisk aktivism, skräp. Det är ganska roligt. Tack för den reflektionen, Albert Hitler. Hilter menar jag, sorry. Jag kan inte läsa. Albert Hilter. Undrar om det är hans riktiga namn. För grejen är, den här appen Reality Check, den tog ju alltid upp en massa exempel av rasism mot ja, vad var det? Samer. Men... jag har aldrig sett det. Och det är säkert väldigt... Det är säkert väldigt trångsynt, det jag säger just nu. För som redan sagt, jag går aldrig från datorn. Jag sitter hemma hela dagen. Förutom när jag är i skolan. Så det är klart jag inte har sett någon rasism mot samer. Men jag vet inte, det appen tar upp det som om det är något som händer typ hela tiden. Och det kanske gör, jag kanske är trångsynt, men det är verkligen inget jag känner igen mig. Och det är klart jag inte gör, för jag är trångsynt. Jag är bara en elak människa. Men det var bara en riktigt konstig app, måste jag säga. En jävla dålig app. Här är något som ska med recension. Mono no aware. Chilla, det är bara människor med en rasistisk världssyn som gör en sådan här app. Identitetsflum. Förresten, är det något fel med att associera någon med Afrika? Är det något fel och fult med Afrika? Vad har ni emot leoparder? De är ju coola. Ja, jag vet inte, jag skulle inte... Jag menar, det beror ju på om personen har något med Afrika att göra eller inte. Men jag vet inte, jag har väl inget med Afrika att göra. Jag har aldrig varit i Afrika. Jag kollar ju på geografi och sådär. Alla, jag menar... Finns ju alla dessa länder. Chad. Niger. De har ju ganska intressanta namn. Niger kommer typ från en flod. Chad kommer från typ ett hav. Eller en sjö, eller vad det är. Sjö. Och så Niger har typ en väldigt speciell flagga, menar jag. Eftersom den är liksom röd, en orange cirkel. Den har konstiga proportioner. Den är typ 6:7 eller något sånt. Niger. Den är typ som en fyrkant nästan. Ja, den är faktiskt 6:7. Fast grejen är, inte ens Nigeres regering. Heter det regering? Ja, inte ens Nigeres regering använder den... ja, vad heter det? Proportionen. Hela tiden. Den användes inte regelbundet. I... vad heter det? Print application. Vad heter det på svenska? Vad är ens en print application? Jag har ingen aning. Så det skulle vara roligt om Nigers regering faktiskt använder den proportionen. Men det verkar inte ens som de gör det. De använder typ 2:3 eller 3:5 eller 1:2. Något sånt.
Och så är det ju Chad som har en sås faktiskt med te i början på svenska. Och det är faktiskt logiskt när man tänker, när man ser här, det står det på franska. På arabiska var det tydligen typ tashad eller något. Jag vet inte. Så det är ganska logiskt. Och grejen med Chad är att de har en flagga som är väldigt lik Rumäniens flagga. Du. Ingen bryr sig om mig. Hej då.